Nu är vi alltså här i Malmö. I Malmös svåraste vänstersväng. Och ja, det ser... Det är officiellt. Det ser inte ljust ut. Nej. Det gör det inte. Vi vågar inte ställa oss i den. Hur gladkaxig känner du dig? Nej, jag vet. Jag frågar om jag är så gladkaxig i trafiken. Ja, men vi får göra en höger. Nej, det klipper vi bort. I samma fall om vi gör en högersväng. Ja, det var ju lite pinsamt.